dags för tårtbuffé. Min mor här som vägrar titta i kameran är nyvaken och lite rufsig, så hon liksom lite småtjurar så här på morgonkvisten. Men det är alltså klockan 3 som gäller. Kommer ni tidigare så öppnas inte dörren. Viktigt. Här är 2 katter. Så vi går inte in finhållet i ljusdravaren, utan vi går in vid tvättstugan, för annars kommer de ut. Och ni som rögar, ni får släppa inte ut katterna, för då... Ja, jag kanske pröjdar. Ja, men ni är välkomna i alla fall. Tack.